Jo, Henrik Larsson, det började väldigt bra den här veckan. Årets bästa match sa du efter matchen mot Halms och Bäcke. Och sen så följdes ut med en kuppavancemang. Hur summerar du den gångna veckan som har varit här? Ja, nej, det är som du säger, det är historia alltihopa. Som jag säger, tycker vi gör en väldigt bra match mot Halmstad. Och sen när vi möter Lunden, ja, det är en match vi ska vilja vinna alla dagar i veckan. Men det är ju inte riktigt så enkelt, och därför är jag väldigt, väldigt nöjd med grabbarnas inställning och sättet vi spelade på mot Lunden framförallt där då, och kunde göra det en ganska så enkel sak av det hela. Prestationen mot Halmstad som du är inne på är väldigt bra. Vad är det ni gör så bra i den matchen? Nej, men vi är noggranna i allting vi gör, alltså i försvarsarbetet och sen i det offensiva possession vi har. Där är väl någon period där vi slarvar lite grann, men då är vi en man mer och då vill vi lite för mycket att trycka fram, och där måste vi börja tänka lite mer och lite bättre och värdera lite bättre i de situationerna. Men det är ju noggrannheten när vi går från försvaret till anfallet och värdera om vi ska sätta ett kontrollpass eller vi ska gå direkt där ytorna finns. Och när vi gör det rätt så är vi ett väldigt bra fotbollslag. Nu så är det Norrköping borta, topplag här. Ni mötte dem här hemma och då vann ni den matchen. Vad är den stora skillnaden mot Norrköping nu, tror du? Jag tror väl att dels är väl själva spelidén är väl mer och mer förankrad i deras spelartrupp, och att deras spelidé har blivit lite bättre efterhand som säsongen har gått också. Det är därför de ligger där de ligger och är topplag i Allsvenskan. Vi respekterar givetvis Norrköping och det är vi som åker till deras hemmaplan, men vi ska ju fortsätta våga spela vårt spel. Det är mycket det kommer att handla om också, och det är via tjatandet. Jag alltid tjatar om andra bollarna, vinna dem, och det är det som gör skillnaden för att du framfaller eller försvarar. Så vet vi om att de är bra på hemmaplan, men ja, vi måste åka dit och tro på det vi gör, för annars är det ingen idé att vi åker dit, utan vi måste tro att vi kan såra dem fast de är på hemmaplan, och så får vi se hur långt det räcker. Vad är det i deras spel tror du att ni måste se upp med? Nej, men vi måste se upp med det mesta, för de har ju en klar idé hur de vill bygga upp, vad de vill göra för någonting, vad de vill hitta in. Och sen så har de ju en stor taget i Kujovic där också, va? Så att vi måste vara medvetna. Det är inte bara ett eller två, utan det är tre eller fyra och olika sätt de kan anfalla på. Så att vi måste vara på tårna i 90 minuter plus då. Det har varit en bra vecka som sagt. Hur mår truppen rent fysiskt? Rent fysiskt så känns det som att vi är på rätt väg. Vi hade ju matchen mot Halmstad, och sen några dagar senare hade vi Lunden där, va? Och sen spelar vi imorgon igen, va? Men vi har ju anpassat träningsintensiteten efter de två matcherna. Det är ju så, vi kan ju inte träna för fullt, men vi har haft killarna inne varje dag. Och det har vi varit olika belastningar på de passen, och aldrig egentligen varit någon hög intensiv träning under veckan, utan det handlar om att få in så mycket energi i kroppen du bara kan, istället för att göra av med så mycket energi, så att vi kan springa som bara den imorgon mot Norrköping bort. Stort lycka till. Tack.